Välkommen till Årsta kyrka på helgmålsbön. Den här helgen står bönen i fokus. Bön kan vara så många olika saker. Dels finns det den här tanken av omsorg som vi har om de som står oss nära. Det kan också finnas ett rop på hjälp i bön. Det kan finnas en tacksamhet i bönen över det jag har. När vi träffar våra nära och kära, när tiderna är som vanligt, då kan vi krama dem, vi kan ringa till dem och vi kan lyssna till dem. Ibland tror vi att bönen måste ske på ett visst sätt och be på ett visst sätt. Men Gud älskar att höra dina ord och ditt sätt att be. Så be ofta, be ständigt med dina egna ord och Gud lyssnar. Vi kan också be tillsammans. Bönens kraft är stor. Och när lärjungarna frågade Jesus, hur ska vi be? Då svarade han med att genom bönen vår fader. Och den ska vi be tillsammans nu med några ungdomar härifrån Årsta. Vår fader. Du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss för våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket. Amen. Faderns omsorg, sonens kärlek och den heliga andens tillgivenhet omsluter oss under dagens timmar när natten kommer och när morgonen gryr. Amen. Som den jag är. Håll mitt hjärta nära dig.